Hallå alla glada fina. Det är så att Real Madrid skulle starta upp. Den gick inte. Den var för gammal helt enkelt. Så att den började lagga något sjukt mycket. Så det blir inte någonting att dessa till. Däremot kommer vi, har vi skapat nu en helt ny värld. Som heter dessa till också. Så kommer bli en Real. Så vi kommer öppna en Real då. Och ni kommer få se en helhetsvideo sen. Men här kommer i alla fall en video efter denna klippet. Det ni får se. Där spår ni helt enkelt. Det är allt ni får se tills dess att nästa video släpps. Så glöm inte att prenumerera sig på klockan och gilla videon. Så ses vi nästa video. Hej då!